själva och se trevligt i största allmänhet. Va? Sen kommer jag förklara för folk vad det är vad det är, för att man, även om vi av björnkott och saker och ting, så vet inte folk där hemma egentligen vad det är. Jag berättar att det är mars, ja. Det är inte vad det handlar om, och sen hälsar jag det helt enkelt. Det skulle jag vilja att du berättar om hur gör det kan vi göra, och att det ska vara kortfattat och lite sånt där. Vi kommer in på din verksamhet, vad du nästan sysslar med. Jag tänkte gå tillbaka till K4 Strömsholmen, men han handlar i Brasilien. Det är liksom en, det är ju en resa så att säga. Va? Sen fastnade jag för en sak som du berättade för mig igår. 63 år gammal och fortfarande sugen på livet. Jag tror att det du sa till mig kändes stimulerande för mig. Det kan vara uppmuntrande också, liksom att det finns hela tiden nya projekt. Och, jag tyckte det var underbart att du berättade. Ja, det är 25-årsprojekt i början. Första delen, tiden vi senade fort, jag tänkte jag avsluta med här, så att det uppstår ju problem inom alla branscher, inte minst med din verksamhet. Alltså, hur ser du på, vad är din lösning på, hur är Stefan Friborg som problemlösare? Problem finns inte. Negativ attityd till en positiv. Jag tycker det är en fin avslutning. Ja, det måste vi ha med. Det absolut, måste vi ha med. Jag tycker att jag skulle ha lagt det på minst. Och sen så avslutar vi det. Står på Stefan här mycket mer att prata. Andra delen. Tänkte jag komma in på Iceland. På Stambacken i bilen. Klappar Iceland och träffar Stefan Tarsamelan. Och Stig och Jonas får se. Vad var dina intryck? Har du berättat om det lite grann? Du kommer tänka in prispengarna på Solvara. Igår noterade du om du jämför med Brasilien. Man körde om 50 000 loppen i år och man har 100 000 och så vidare. Slår de sig bra jämfört med brasilianska prispengar? Ja. Vill du komma in på det förresten? Lite negativt kanske? Det är negativt, det är ju egentligen. Utan, för prispengar i Brasilien, det är dåligt. Du skiter.